Världens ögon är öppna nu. Vi är här av en anledning. Vi ska avslöja EU. Vänner, glöm aldrig sanningen. Alltid den första som stupar i krig. Stör deras möte, deras lek med oss. Visa globaliseringen, exploateringen, muren mot u-länderna. Att höra en hoppets doktrin. Norge har beslutat i dag att Ungern ska bli en demokrati. Donau, din vackra strand, bakom dina skogar. Magyare, systrar, bröder från Buda och från Pest. Skicka förstärkning nu direkt. Det står ett tusental på bron. Det kommer fler från Avenyn. Vem sa att kidsen verkar fri? Släpp ingen jävel över bron. Våld mot staten är ett brott. Vi laddar om en skattasott. Vi har en utan strategi till skydd för vår demokrati. Och inte längre än i gott. Vågar du inte visa vem du är?
Johanna Ehrenfeldt. Johanna Ehrenfeldt. Det här är krig vi kämpar för. En annan värld, en annan värld. Det här är krig vi kämpar för. En annan värld, en annan värld. Det här är krig vi kämpar för. Ambassad. Vi väntar in Europas legationer, deras reaktioner på mitt land som Hollands ambassad och fröken Girts DDR och Polen, fröken Girts. Varje diplomat i Budapest vill ha hjälp av Girts som tolkar mest. Här på Sveriges ambassad. Tack så käre hjälm för en utsökt måltid. Välbekomme så min bäste bratt. Tarvan Jimmy Hansen och kära fröken Girts. Vi går mot en osäker natt. Jag är böjd att hålla med, jag är omskakad som ni. Vad säger ni om utvecklingen? Spännande, vi lever i förväntningarnas tid. Ett Ungern i förvandling, min vän. Nu öppnar detta underbara land sin port mot väst. Som diplomater får vi stå mitt i och se på nära håll när denna larm skall ömsat ske. Och flyga fritt med demokratin. Ursäkta, jag är sen. Jag har vandrat genom staden. Där är det ganska svårt att ta sig fram. Bitter, vi förstår. Det finns mycket här som lockar. Någonting höll mig kvar där. Tåna Östland. Detta är den gryning som världen väntat på. Den gryning som ungen väntat på. Tänk när tanken blir fri, då kan andra än vi njuta Tokajers vin. Tänk när tanken blir fri, marknadsekonomi följer demokratin, gynnar all industri, marknadsekonomin. Här finns massor att se, Balaton, Monkekesh, Pustandona, Umeå. Här finns massor att se. Vilken underbar tid när vår demokrati gör att tanken blir fri. Tänk när tanken blir fri, då kan andra än vi njuta Tokajers vin. Tänk när tanken blir fri, marknadsekonomi njuter ny energi i ett lands industri. Marknadsekonomi. Här finns massor att se, Balaton, Monkekek, Pustandona, Umeå. Här finns massor att se. Vilken underbar tid när vår demokrati gör att tanken blir fri. Som glada aningslösa barn när en cirkus i stan. Det finns
av sången de som ser på skratten som en ond revolution, ett hot mot livet självt. Alla de rapporter jag fått in ger samma bild. Ryktet vandrar som en prärieeld. Alla telegram och all radiotrafik talar om din nöd har satt ikväll. I alla hörn och regioner vädrar man plötsligt morgonrunt. Ser du de organisationer som bara till fred och förnuft. Äntligen når Ungerns miljoner det som har startats här ikväll. Lisa till möten och motioner, detta är starkt som livet själv. I alla hörn och regioner vädrar man plötsligt morgonrunt. Ser du de organisationer som bara till det Notch har gjort kan vara ett hot mot livet självt. Herr Hjelm, det har kommit en depesch. Mina herrar, det har kommit en depesch från Stockholm. Vi bör nog se vad som står där innan vi fortsätter mot vår resolution om läget. Jag ska genast överlämna till fröken Girtz för dekryptering. Jag föreslår att vi fortsätter mötet imorgon. Exakt tid och plats kanske vi kan bestämma senare. Tack så länge. Tack. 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 Ursäkta, jag var sent i mötet. Det är en fantastisk stämning nu ute. Människor bara strålar och glädje. Jag vill att du lämnar henne. Du vill att jag vad? Ja, du hörde vad jag sa. Det börjar bli farligt. Du kan inte mena allvar. Jo, jag menar verkligen allvar och det borde du förstå. Förhandlingarna befinner sig i ett mycket känsligt skede just nu. Förhandlingarna? Och vad skulle kunna hända? Ja, vi har ännu inte sett Sovjetunionens reaktion. Vad skulle de kunna göra? Rulla in med stridsvagnar? Och vad har det med mig och Katarina att göra? Var inte så dum. Vi vet ingenting. Vi måste vara försiktiga, mycket försiktiga. Jag älskar henne. Om det kommer ut att du har en kärlekshistoria med revolutionsledaren Mihail Loretskis dotter, då kan inte vi arbeta förutsättningslöst. Det begriper du väl? Så du hade inte tänkt ge det ungerska folket ditt diplomatiska stöd? En diplomat väljer aldrig sida. Vad har hänt med dig, Peter? Har kärleken gjort dig alldeles blind? Jag kan inte lämna henne. Ja, du vet ju inte. Axel, jag har aldrig varit med om något liknande. Du är ung och naiv. Det är mina känslor och mitt liv det handlar om. Katarina är det mest underbara jag har träffat. Hon brinner, Axel, för det fantastiska landet och för mig. Du spås en lysande framtid som diplomat och så riskerar du allt på grund av en förälskelse. Begriper du vad du håller på att ställa till med? Tänk lite förnuftigt. Du är en blivande diplomat, Peter. Jag tänker inte lämna henne. Jag valde inte den här banan för att stå passiv och förnuftig. Wallenberg, var han förnuftig? Nej, och hur slutade det sen? Med ett mystiskt försvinnande. Han räddade livet på 80 000 judar här i Ungern. Sverige behöver inga fler försvinnande på sitt samvete. Nu går jag. Du är hungrig, så fylld av ambitioner. Du ser vägen
där andra ser ett kaos. Allt är möjligt, du känner dig odödlig. När känslor rusar fritt blir allting svart och vitt. Du har allt det som krävs för att göra någonting stort, för att göra en skillnad i världen. Om du kan förstå att behärskning är en konst och att du inte ska leka med elden. Denna världen har allting som du önskar. Denna jorden kan sätta dig i brand. Hon kan få dig långt från dina sinnen. Ett ting utan idé, en konung utan land. Du kan gå dit du vill, men det kostar att nå fram. Det finns mycket som lockar längs vägen. Du bär på en dröm, och den drömmen kan bli sann. Peter, lek inte med elden. Låt alltid hjärnan styra. Låt inte dig besegras. Låt aldrig någon bestämma. Ditt hjärta blir belägrat. Romeo och Julia, Pyramus och Tispe, Jeanne d'Arc var 20, Wallenberg var 40. Se, historien är full av människor som dött, förblindade av passion och död. Men om du verkligen vill få någonting gjort, går det mycket bättre levande än död. Du kan få stopp på våldet, vår värld kan bli förvandlad, konflikterna kan lösas genom att vi förhandlar. Se på allt du kan ge till dem runt omkring, om du bara håller huvudet kallt. En storm drar genom din själ när saker du ser vill få dig att springa ut ur skopa. Ställa dig emellan, läka alla sår, ta på dig världens smärta. Peter, min vän, du behövs i en värld fylld av ondska. Det ska inget förhindra. Du kan inte brinna när läkandet tär och förgör dig. Är det bättre du lindrar? Du har allt det som krävs för att göra någonting stort, för att göra en skillnad i världen. Du bär på en dröm, och den drömmen ska bli sann. Peter, lek inte med elden. Är den dekrypterad? Ja, det är den. Jag vet inte hur jag ska tolka det som står. Överlåt det på mig, kära Marta. Jag kan inte hålla tyst om det här, Axel. Jo, det kan du. Och det kan jag. Nu har vi två hemligheter, vi två. Ingen får veta.
Jag visste att jag inte kunde lita på henne. Ja, men varför tog hon av sig masken? Men varför är vi maskerade egentligen? Därför att det inte skulle funka annars. Vi skulle hamna i snutens förbannade register. Du såg det idag, Kajsa. Sverige håller på att bli en polisstat. Men jag fattar inte. Hur fan kan polisen gå på som de gör? Ja, men de skiter skarpt. Dialog mellan demonstranter och polis. Men är det Göteborg eller Chile på 70-talet? Samma grej, fattar inte det? Snuten är som militärer. Jag tänker aldrig mer gå på det där snacket om en fredlig Göteborgsmodell. Kan vi verkligen lita på Johanna? Nej, det är väl rätt så uppenbart att vi inte kan det. Ja, men det är ju det jag har sagt hela tiden. Dessutom kan hon inte vara kvar i F nu när polisen vet vem hon är. Det kan hon visst, hon kan vara kvar i F. Vi kan inte svika nu. Tänk på allt hon har gjort för fan, oss. Fan, där håller det inte säga. Hon är bäst på att leda F, Atos. Det är hon som har koll på allting. Du är förbannad överklassig vad hon är. Vad håller du på med, Atos? Vad händer med alla människors lika värde? Kajsa, jag vet att ni är supertajta, men din kompis håller på att bli ett hot mot hela F. Vad menar du? Hon är vår ledare. Farsan är diplomat. Men det går inte att lita på diplomater. De säger ju aldrig hela sanningen. Att stå för sina åsikter och visa vad man är väl att säga hela sanningen. Fan, det där har vi redan diskuterat. Lägg av och tjafsa nu! Hej, gumman. Okej, vi måste ta oss vidare nu. När kommer... Har du ringt till Zeta? Ja, hon är nyklad till skolan. Bra, vi måste ta oss in där. Polisen har fler än vi trodde. Johanna, varför... Inga frågor nu, Atos. När kommer förstärkningen från Tyskland? Melissa, fembåten, färjan. Varför tog du av dig masken? Men Atos, för fan, vi har inte tid med det nu. Ja, det var dumt. Nu vet ju folk vem du är. Men jag skiter i vad de vet och tycker. Och jag skiter alldeles speciellt i vad du vet och tycker. Vi har ju ett uppdrag. Ja, hur har du planerat fortsättningen nu när jag suttit i förhör hos polisen? Jag tyckte bara att det var... Du tycker för mycket, Atos. Hur har du planerat fortsättningen? Nej, jag har inga konkreta planer. Nej. Ja, men jag är inte ledare för F. Alla mina idéer har ju spolats av dig. Men vad fan, dina idéer har ju hittills inte varit några bra idéer. Det är ju därför de har spolats. Jag har väl ändå rätt att ha en åsikt. Det var förbannat onödigt av dig att ta av dig masken. Ja, men har du frågat oss om vad vi tycker? Har du någonsin frågat någon om vad de tycker? Ja, jag antar att ni är fria att tycka vad ni vill. Vill ni ha en annan ledare så varsågod. Nej. Det är bara det att de har skjutit en kille nu. Kan du fatta det, Atos? Alltså det som Atos försöker att säga. Det här kan sluta hur illa som helst. Du får skärpa dig. Gör ett uppdrag. Jag trodde att det var därför jag var med i F. Hör du, jag har förbannat klart för mig varför jag är med i F. Jag slåss för sanningen. Sanningen? Du säljer för fan ut dina kompisar, Atos. Om nöden så kräver. Ja, ändamålen helgar medlen. Du ledde polisen till Rodriguez. Fan, de var ju honom på spåren, ja. Vi var ju tvungna att göra oss av med honom. Du är precis som dem! Så många människor är som du, min vän. Jag har lyckats spela det någon roll. Att jag har ljugit lite grann. Om du vill stoppa hycklet men tänker så, vem tänker du då ska lita på dig? Vi har rest oss för att sätta stopp för makten, etablissemang, där man gör vad som helst och säger vad som helst för att ro sina planer i land. Alldeles för ofta passerar de någon gräns. Sanningen betyder konsekvens. Ställ allting i ljuset och visa alla kort. Det finns sant och falskt men ingen blandning. Öppna dina dörrar och visa vad du gjort. Du kan aldrig någonsin kompromissa med sanning. Sanningen har ett egen värde. Det låter ju jävligt bra. Men om lögnen räddar Sankta Johanna, vem vet dina egna barn? Härligt Atos, oj vad du kan. Bygg ett missilförsvar. Stoppa upp dina vackra ord någonstans. En liten neandertalare så rör. Mycket snack i en liten verkstad. Är en fält du är förverkat. Kolla vilken märklig konsekvens. Vi har mål och vi har medel. Låt nu världen se att vi visar färg. Vi
aldrig mer förlamas och hejas i TV. Jag gjorde vad jag måste, det är sanningen är det enda som kommer att bestå. Ditt svek, din lögn, det slår tillbaka. Det förljudna och fördolda kan vi aldrig bygga på. Du blir aldrig fri, det slår tillbaka. Ställ allting i ljuset och visa alla kort. Ferenc, jag är så otroligt glad att vara hemma igen. Jag har inte fått en lugn stund sedan jag klev av tåget. God afton. 2L. Du underskattar dem. Ryssarna låter inte det här gå hur långt som helst. Allt är så likt här på Gellerts. Jag har verkligen längtat efter att få ta en öl här med dig, Ferenc. Men de slår tillbaka. Nodji för blåögt. Du, träffar du grabbarna fortfarande? När jag var på VM-finalen i Bern så visste jag ju att ni satt här hemma framför radion och lyssnade. Spelar ni något nu för tiden? Det blir inte så ofta. Det händer att några grabbarna kommer ner till vallen ibland. Men vi tappar sugen lite efter VM. Och Anders knän har lagt ner. Och allt det som händer nu kan ju också vändas till ett nederlag. Ja, Ferenc, när jag satt där och upplevde samma nederlag som du så tänkte jag att jag är trött på alla förbannade nederlag. Det är nu eller aldrig. Titta ut. Lyssna på människorna. De sjunger, dansar. Sångerna hörs ända till Washington. Världen är med oss. Vi kan inte misslyckas. Vi måste skynda långsamt bara, det är det enda jag säger. Det är farligt. Ryssarna vet om att vi har bildat ett nationalgarde. Du låter ju som en jävla diplomat, Ferenc. Hur tror du världen skulle reagera om det rullade in massa tanks i Budapest och krossade en fredlig demonstration? Men amerikanerna skulle aldrig acceptera det. Hej, Mihai! Pappa! Hej, Ilona. Hallå. Mihai! Lilla Anna, oj, oj, oj. Oj, vilka kyssar! Du har ju blivit stora damen. Vet du mig, Aj? Nej. Jag och Katalina var på Margaretaön idag. Jaha. Vi gick alldeles själva. Mm. Jättelång. Mm. Löven hade så härliga färger. Vi kom inte tillbaka från klockan var. Jag har ju sagt att ni inte ska gå så långt. Ferenc. Jag vill inte att de går dit, Ilona. Nej, men herregud, Ferenc, vad skulle kunna hända? Ja, det kan vi väl aldrig veta. Jag vill inte det. Titta vad jag har. Oj, en boll. Anna. Vi måste vara rädda om varandra. Du måste lova, pappa. Åh, vad roligt att du är hemma igen, Mihai. Kom och slå dig ner. Vi har längtat så efter dig. Jag tror att ni två behöver varandra. Barndomsvänner ska vara tillsammans. Visst är det så. Nu är jag hemma igen. Kom, Anna. Har du fått pengarna? Nej, jag får dem på måndag. Då har den där förbannade kärringen Kovac lovat i en månad nu. Pengarna kommer på måndag. Ja, men man vill inte vara för påstridig heller. Jag menar, man får vara rädd om det lilla man har. Vill ni ha något att äta? Nej, tack. Jo, men snälla, jag vill det. Nej, tack. Nej, tack. Vi måste gå nu. Jag ville bara se att... Jag kommer om en halvtimme. Mihai, var rädd om dig. Gud var det med dig. Måtte det bli bra alltihop. Men det är klart det blir bra, Ilona. Klart det blir bra. Hej då, Mihai. Hej då, Anna. Ta hand om lilla mamma nu. Ferenc. Skål. Skål. De har stora öron. Jaha. Och vad har vi att dölja? Ni har låtit ryssarna trampa på er länge nog nu. Det är så lätt för dig att säga. Du suttit på någon jävla restaurang i Österrike och smitt planer i flera år. Ibland känner jag inte igen dig, Ferenc. Gud ger oss nötterna, men han knäcker dem inte åt oss. Vi tar inte mer stryk nu. Den här matchen måste vi vinna. Men du tar för stor plats, Mihai. Det har du alltid gjort. Plats! Jag tar plats för ett fritt Ungern. Hur ska vi klara av det här om ingen tar plats?
Hur skulle världen se ut om ingen någonsin vågade stå för sina åsikter platt? Ja, jag tar plats, Ferenc. Jag måste ta plats. Och jag måste ta plats nu. Och det måste du också, Ferenc. Vi måste slåss för ett fritt Ungern tillsammans. Ingen annan gör det åt oss. De vet vem du är. Det är den första de hämtar när de slår tillbaka. De vet vem jag är ens ändå. De vet vem du är också. Grattis, välkommen i klubben. Var stolt. Vad som än händer dig och mig så kan det ju inte vara värre än att leva som en andra klassens medborgare i sitt eget jävla land. Du glömmer att det bara 11 år sedan de befriade oss från nazisterna. Ja, de befriade oss från nazisterna, men vi är fortfarande inte fria, Ferenc. Jag köper inte det där, man vet vad man har men inte vad man får, snacket. Du är ju en fegis, Ferenc. Vilket jävla fegis. Lägg av. Och då känner du dem? Det är klart jag inte gör. Det verkar som om han kände igen dig. Men han tog väl fel? Jag tror att det är bäst att vi går nu. Går nu. Men Ferenc, vad är det som har hänt med dig? Var är visionen, glöden? Va? Vi går ingenstans. Vi var här före då. Vi var här först. Ja, vi är fan inte rädda om du tror det. Ja, gå då. Spring och göm dig. Va? Inte behöver vi någon frihet. Vi har ju så fantastiskt jävla bra här, Ferenc. Du jobbar ju som vaktmästare på en nedlagd idrottsplats. Ilona, hon jobbar för jordnötter hos kärningen Kovacs. Och Anna, hon lär sig ryska som första språk. Va? Fan, Ferenc, vad bra vi har det. Man vet vad man har, men inte vad man får. Fy fan. Pappa! Katarina. Är det inte fantastiskt, pappa? Efter alla dessa år. Äntligen får vi vår frihet. De har tillfångatagit massa av oss och satt dem i fängelse. Ja, visst är det fantastiskt. Fast de är ju också ungrare. Vad är det som tynger dig? De behandlas ju som du vill. Som ungrare. Som människor. Fast de har behandlat oss illa under alla år. Jaså, jo, jag vet. Säg nu, vad är det? Inget särskilt. Jo. Men det är Ferenc. Ja, har det hänt något? Jag känner inte igen honom. Han vill skynda långsamt. Vi slogs för det fritt Ungern tillsammans och nu törs han inte en... Fan, Ferenc! Han har alltid varit mer försiktig än du. Alla har nog blivit mer försiktiga nu när du varit borta. Ryssarna har stora öron. Jag vet bara inte vad jag har honom. Det är bara en känsla. Det är som... Sluta, pappa! Det är som det är. Han är som han är. Vad skulle han kunna hitta på? Ferenc. Antagligen ingenting. Du har väl rätt. Som vanligt, då? Det är som vanligt. Ja, som vanligt. Ah, nej, så. Pappa, du är kär. Är det svenska? Peter. Peter han. Ja, men det är farligt, Katarina. Jaha. Och vem blev en fegis nu? Men han är diplomat, Katarina. Du hör aldrig på en diplomat om han ljuger eller talar sanning. Vad har han gett dig för fagra löften nu, då? Inga alls. Nej, det behövs inte. Vi vet vad vi har varandra. Du vet aldrig var du har en diplomat. Säg något nytt. Ja, men jag älskar dig. Sa jag det förut? Ja, alldeles nyss. När det här väl är över, Katarina, så får du gifta dig med vem du vill. Det är bara det att jag är rädd om dig. Pappa. Det får inte hända det. Vad skulle hända nu, pappa? Vad skulle kunna hända? Oj. Men ska du... Va, nej, jag har. Hur livet var när jag kom hit.
Jag tog allt på blodigt allvar. Jag ville visa att jag dög. Sena nätter, mängder utav jobb. Dagar blev till veckor. Tiden bara flög. Men jag trivdes och jag kände att jag gjorde någonting bra. Ständigt nya uppdrag, jag sa alltid ja. Jag slet för mitt land, ville alltid göra mer. Sen kom du och vände livet upp och ner. Och varje ögonblick blir till ett magiskt äventyr. Varje sekund med dig har blivit ömtålig och dyr. Och fast du stannat allt, min karusell, min karriär. Svindel, jag är åksjuk, jag är kär. Du kom till mig som solen varje vår. Du värmde mina tankar. Du väckte mig till liv. Jag visste vem jag var och var jag stod. Sen såg jag dina ögon. Visste ingenting. Alla vakna timmar var jag inställd på att slåss. Nu blir jag distraherad utav oss. Jag drömde om en framtid. Jag drömde om mitt land. Nu drömmer jag om livet med en man. Och varje ögonblick som jag går kring här utan dig blir till en evighet. Fast hela ungen går med mig. Jag vet att vi snart nått fram. Och fast vi för friheten till slut vill jag aldrig mer vara fri. Planer. Du gör så jag glömmer. Du gör mig förvirrad. Du ler när du drömmer. Kan inte äta. Jag kan inte tänka. Vad är det vi gör med varann? Jag vet att jag borde besinna mig nu. Jag vet att jag borde gå hem. Men varje ögonblick vill jag bara se på dig, min vän. Och när du går din väg, då vill jag se dig om igen. Det känns som om allt vi gör. För länge sen var någon som trott på kärleken. Någon som oss som vet att varje ögonblick blir till en magisk äventyr. Världen har land en artist måste må. Kyss mig igen. Katarina.
letar efter dig. Jag är efter dig. Jag vet att jag gick med lilla Anna i Hawaii då. Vi gick långt och faktiskt ända över på andra sidan. Vad såg ni då? Glada och lyckliga människor. Det som håller på att hända är helt fantastiskt. Jag var förbi Hotel Gellert och träffade far. Jaha. Han och Ferenc hade blivit ovänner. Han sa inte vad det var, men jag tror han tycker Ferenc är en fegis. Jag har alltid tyckt. Far vill att vi ska ta steget fullt ut nu. Och lämna Warszawapakten. Kan inte ni göra något? Vad då menar du? Ni på beskickningen. Ja, men vad? Det var inte så trögt. Du jobbar på svenska beskickningen. Du kan påverka utvecklingen. Katarina, måste vi prata om det nu? Det är väl ändå vi som är det viktigaste? Klart att kan du inte bara släppa allt det där? Jag vill ju bara att du och jag ska få leva i ett fritt land. Ja, men nu är du där igen. Jag vill ha dig. Jag bryr mig inte om det är självaste Genghis Khan som styr landet. Så länge du och jag får tillsammans. Hur kan du säga så? Är det så ni diplomater resonerar? Har ni inga principer alls? Det var inte så jag menade. Ja, det är bara det att jag vill inte blanda in det där. Vill och vill? Vad tror du att du har för val? Det är en människas skyldighet att engagera sig mot orättvisor och förtryck. Men du, jag engagerar mig i dig just nu. Vi älskar ju varandra. Jag menar bara, vad skulle kunna ändra på det? Ingenting, eller hur? Ingenting. Ingenting, Peter. Jag vill ju bara att du... Jag älskar dig. Jag älskar dig. Ådalen 31, Göteborg 01. Det får bli rubriken på eftermiddagslöpet. Nu är det krig. Hon har fört den demonstranten till Sahlgrenska. Ja, de gav en jävla sköt med magen. Fan, har vi bilder? Har vi folk vid sjukhuset? Ja, det är så mycket. Bra, det här måste ut fort som fan. Ursäkta mig, men hur blir det med min reportage? Är det från 1956? Är du inte klok? Ja, men det där får vänta. Men jag tror att jag har hittat något intressant. Det spelar ingen roll, Landgren, det får vänta. Men jag har hittat information om Peter Ehrenfeldt. Ehrenfeldt? Ja, men... Det känner jag igen. Skit i det nu! Folk dör på gatorna. Jag kom inte med sen, Landgren. Och se till att löpet kommer ut nu. Och fixa bilderna från sjukhuset. Jag vill se till att det går undan nu då. Där får vi fan inte missa. Ja. Bra. Bra. Jag för fan. Skicka Kjell och Fanny från Västerås. Allt vi har. Ja, men ingen jävel får sova nu. Ja, men det är större än vi fattar. Vad var det du ville, Landholm? Landgren. Jag tror att jag kan bevisa att Peter Ehrenfeldt lät mörda Mikhail Loretzky utanför Sveriges ambassad i oktober 1956. Va? Ja, vad då? Vilken vem är det? Han var frihetskämpe. Nords högra hand. Han lät mörda honom för att kväva det ungerska upproret. Vad är det du säger, Langer, va? Är du säker? Vi talar om Sveriges mest kända diplomat efter Hammarskjöld. Jag vet, Werner, det är därför jag står här.
Okej, okay, säkra allting så kör vi det. Ja, inte idag. Ja, kanske imorgon. Ja, men du ser ju hur det ser ut här idag, va? Krig i Göteborg. Ja, lägg locket på, det är klart det måste ut. Berner? Ja? Ta en titt på det här. Vem är det? Det här är Johanna Ehrenfeldt. Ledare för den anarkistiska organisationen AFF. Va? Hon greps i morse utanför Sahlgrenska. Ja? Jag såg bilden och kände igen henne direkt. Tänkte det är märkligt att de där kändisbarnen alltid hamnar långt från äppelträdet. Det är ju Peters dotter! Ja, precis. Det här är bra. Bra som fan. Tack, Holm. Hörde, jag behåller det där fotografiet. Snyggt jobbat. Det här kör vi på. Får du lov att vara en kaka? Vill fröken ha en kaka? Ja, och fröken där vill också ha en kaka. Någon annan vill ha en kaka? Frun vill ha en kaka. Ja. Ja. Och här kanske vill ha en kaka. Kakorna är där nere här. Vad bra. Någon annan? Kakor. Väldigt goda kakor. Här. En kaka? Nej, okej. Okay. Oj, hoppsan, ursäkta. Oj, så det kan gå? Ja, som sagt. Ursäkta mig. Peter! Katarina! Men du får inte göra så här. Va? Vad får inte jag? Men du förstår att du inte kan komma hit. Kan jag inte? Vad tror du Axel Jens skulle säga om han såg oss så här? Han skulle nog säga att det var ett ungt så mycket vackert par. Men sluta. Nej, jag vill inte. Nej, men se där. Har han börjat arbeta i köket? Ja, nej, det var en... Svårt att bestämma sig. Hej då. Så det kan gå. Vi tar det försiktigt med flickorna. Du får inte göra så här. Tänk om vi hade blivit upptäckta. Men sen då? Det är du och jag. Jo, jag vet. Vi har förlovat oss, Peter. Ja. Och sen blir det bröllop. Ja, men jag har ju sagt ja. Ja, så fort du vunnit kampen. Sen får jag bestämma själv. Det håller på att formas ett nationalgarde. Människor strömmar ner för gatorna. En gravid kvinna sa att gå hem igen. Att det var farligt. Som om vi vore barn. Katarina, de barrikaderat några hus längs med boulevarden. Och de laddar flaskor med bensin som de ska slänga på ryssarna om de kommer förbi. Vi ska vinna, Peter! Och vi ska gifta oss. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Det måste bli bra. Det skulle annars bli. Ett sånt fantastiskt vedande. Dividerande. Lite trevande. Minst sagt. Diplomater. Hur svårt kan det vara? Bara bestämma att vi gör så här. Nej då. Nej, så enkelt får det inte bli. Och ju längre tid det tar, desto bättre. Och desto gladare blir beskickningsråd igen. Ska vi göra i ordning menyn inför mötet imorgon? Det blir inget.
Jaså, hur så? Vi kunde inte riktigt bestämma var. Åh, så tokigt. Nej, vi kunde faktiskt inte heller komma överens om när. Så det kan bli. Ja, men jag tror faktiskt att vi lyckades bestämma varför. Men så roligt, beskickningsrådet. Ja. Gratulerar, beskickningsrådet. Tack. Ja. Ja. Som sagt. Där finns många viktiga herrar som styr och rör om vår jord. De frustar som lödriga märrar när de får ta till stora ord. Ja, men vill ju gärna bestämma, och sånt blir bra jobbigt till slut. Men hellre en sån än en sån stackars någon som aldrig kan ta ett beslut. De tassar på tå, de tassar på tå. När någon undrar hur, när, var eller varför eller så passar de på att tassa på tå. Jo, för annars blir det stökigt, det kan var och en förstå. Sina diplomater bra, där finns det sällan någon kontur. De förhåller sig till åsikter som ängsliga små djur. De tycker aldrig något, de kan aldrig säga bu. Tänk om någon annan säger bä just nu. Då kan det bli så att man trampar på tå. Så vi får förstå att det bästa ändå är att tassa på tå. Om vi i vår vanliga vardag agerade på samma sätt, hur skulle vi oss då klara? Det vore nog inte så lätt. Vi skulle bli kvar hela dagen, förvirrade upp på en stol, i gravt grubbleri vad att klä oss ut i. Måne byxa eller kanske kjol. Att tassa på tå, att tassa på tå. Och aldrig bestämma sig vilket basiskt tå. Hur skulle det gå att tassa på tå? Alternativen i livet är ofta minst två. Söder eller kanske norr, öster eller väster, Gotland eller Grebbestad, var ska vi ha semester? Gisnelen eller husets vin, Marabou, Cloetta, kaffe eller te, ska det vara chips eller spätta? Vi klarar inte valfrihet och gödsel så ni vinglar. Inte undra på att ni som oftast mest besinglar. Man passar på tå när man ska vara två. Är det något som min partner har besvärligt att förstå? Jag tassar på tå, jag tassar på tå. Tycker vi det kan göra att relationen stått sig ganska små. Vi finns det lilla spelet som gör kärleken så svett. Man ska en stund bete sig så som katten dynger gröt. Men nästa fas är viktigast, då hör kärleken till. Vi måste visa vad och att vi faktiskt vill. Annars blir det så att man tappar på tå. Vill du vara två får du sluta och gå och tassa på tå. Om vill du vara två får du sluta och gå och tassa på tå. Om vill du vara två får du sluta och gå och tassa på tå. Lyssna på det här. Familjen Ehrenfelds mörka hemlighet. Peter Ehrenfeld är ledare för, eller Peter Ehrenfeld är ansvarig för mordet på den ungerska frihetskämpen Mihail Loretsky. Hans dotter Johanna Ehrenfeld är ledare för den anarkistiska organisationen AF. Peter Ehrenfeld lurade frihetskämpen Loretsky till ett fejkat möte på den svenska beskickningen i Budapest i oktober 1956. Syftet var att han skulle arresteras där av KGB-agenter.
och istället så sköt de Loretski till döds utanför ambassaden. Peter Ehrenfeldt utfärdade främlingspass till Loretski och hans dotter Katarina. Läget har förvärrats. Vi var jänta, vad är vi nu? Vi ville väcka folket, har vi lyckats tycker du? Tidningarna hatar oss, de galna det är vi förstås. Nu familjen puss på kind, är det sjunka eller slåss? Allt finns rapporterat, allting som vi gjort. Falskt och fabricerat, vi ville ju något stort. Men den köpta pressen spelar med förstås. Och ingen verkar ledsen för att de sköt på oss. Läget har förvärrats, vi var hjälta, vad är vi nu? Lyssna nu, men problemet ligger här. Vadå? Nu vet alla vem hon är. Vem då? Hon som visade sig själv ska bort. Ska någon annan då ta vid? Just det. Så någon annan ska ta vid. Just det. Sluta, säg hur tänker ni? Vill ni krossa allt hon byggt upp? Vem ska annars leda oss? Hon har skapat denna grupp. Hon är den som driver oss. De har rätt, vi måste slåss. Ehrenfeldt är allt vi har. Henne måste kvar. Hur ska hon som är född som överklass var kvar? Hon är kändis nu så pass, hur kan någon var så för jävla blåst att hon visar hur vår grupp kan nås? Vadå? Snart så tror jag du förstår. Pappa! Hennes face problemet, hon blir vårat fall. När hon var mitt i stormen stod hon inte pall. Vi måste kanske dunsta, vi måste under jord. Utan fröken Frontage och hennes blåa blod. Ska hon som är född med silversked förstå att det finns en helhet vår kant. Har fått jävligt dålig klang, så tack fröken etablissemang. Och Johanna, vad jag har väntat på det här. Nu Johanna, så får du leva som du lär. Ska hon som Johanna, man har hittat sanningen. Denna sanning ska nu få sin konsekvens. Denna sanning ska nu få sin konsekvens. Vi har mål och vi har medel. Låt nu världen se att vi visar färg. Vi går till handling. Låt oss aldrig mer förlamas och hängas vid TV. Leve AFF, leve förvandling. Leve AFF, leve förändring. Vännen, glömde du sanningen? Den står på första sidan idag. På detta möte har vi enat oss. Vi har tröttnat på skandalerna, de feta rubrikerna. Johanna, det är du som ska tagit mina ord. Vem har flyttat undan marken där jag stod? Finns det någon här som hör? Finns det någon här som ser? Jag står trasig nu, jag fryser.
jag andas inte mer. Han skulle göra något, men att svika och förråda, kanske borde jag förstått. Men hur skulle jag förstå att ni andra lät mig gå, att ni höll kniven, han stack i min rygg. Ni som levde som drömde om en ny och bättre värld. Varför lämnar ni mig här? Varför fanns ni inte där? Varför fanns du aldrig där? Sjunken i något viktigt, omedveten, engagerad någon annanstans, alltid någon annanstans. Någonting har hänt, herr pappa stjärn diplomat. Någonting märkligt har hänt, herr bäste stjärn diplomat. Hur ska du reagera? Blir du arg och förbannad? Eller bara förvånad, pappa stjärn diplomat? Nu när ryktet ditt har naggats i kanten, kostymen fått fläckar, glorian hamnat på sned. Vilka ord, vilken typ av förhandling ska du kontra med? Tänk på alla som sett dig som ett sant ideal, som har hyllat legenden, satt dig på pedestal. Tänk så dumt allt din liv när de ser hur du var. Många undrar
Men Johanna, är du här? Hur har du kommit hit? Vad har hänt? Du skakar ju. Din hud är nästan vit. Har du slagits, lilla vän? Jag såg ju allt i tidningen. Låt mig koka te. Du måste äta lite mat. Mamma, jag vill inte mer. Låt mig somna om. Sluta, jag har bakat bröd. Sånt där du tycker om. Var du inte fast i Göteborg? Jag släpptes igår kväll. Och jag har lyftat hela vägen hit som en riktig kriminell. Snälla inte nu. Det var ett skämt. Allt de säger pappa gjort. Är det sant? Har det hänt? Och Johanna, drick ditt te. Jag hänger inte riktigt med. Jag hörde inte från dig på 5 år och nu det här. Jag är ledsen, det fanns sånt du inte borde veta om. Strunta i det nu, mamma. Varför gjorde han det där? Johanna, du tror väl inte att din far har mördat, snälla du? Och varför tror jag inte det? Jag visste ju redan vad han gjorde mot sin dotter och sin fru. Men lilla gumman, ska inte du gå upp och lägga dig istället? Din säng är bäddad. Jag hämtar en filt. God kväll. Ursäkta den sena timmen.
Mitt namn är Anna Hobaj. Är ni Marianne Ehrenfelt? Ja, men inga fler journalister. Jag är inte journalist. Jag vet vem som egentligen hade ihjäl Mihailo Retsky. Jaså. Kom in. Sätt dig. Jag är. Det är en kvinna som säger att hon vet något om den här historien. God kväll, jag heter Anna Hobaj. Johanna. Jag kommer ursprungligen från Ungern. Ja, hon säger att pappa är oskyldig. Va? Hur vet du det? Mihailo Retsky. Hjälten de säger att han mördade dog på ett tåg. Både Mihai och hans dotter Katarina. Din far är oskyldig. Det låter ju bra. Eller hur, mamma? Kan inte du ta och berätta lite om pappa här för Anna? Men sluta nu, Johanna. Han hade väl sina sidor. Men hur menar du? Har tidningarna nu börjat skriva? Du och jag var bara något han ville visa upp. Så någon slags jävla föremål. Nej, Johanna. Det var inte så enkelt. Men visst, han levde för sitt yrke. Men vi fanns där i hans tankar ändå på något vis. Han var stolt över dig. Ja, han var bara totalt oförmögen att ge mig en enda liten hint. Kan du sluta försvara honom hela tiden? En känslokall arbetsnarkoman som gjorde karriär på att låtsas bry sig. Någon gång ska jag visa dig, Johanna. Ja, gör det. Varför skriver de som de gör nu då i tidningarna? Jag vet inte. Men jag har alltid vetat att jag måste berätta det här. Hela mitt liv. Jag minns hur jag som liten flicka var med på torget en dag när Loretzky höll sitt tal. Och jag minns pappa. Han var så konstig, nästan arg. Han tyckte att Mihailo Retsky tog för stora risker. Jag tror att han var avundsjuk på något sätt. Mihailo Retsky hade allt. Charm, intellekt. Han fick alla att lyssna. De gjorde vad som helst för honom. Bara för honom. Nodge var ett geni som lockade hem honom. Fast han ville ju hem. Han älskade vårt land. Jag stod där och såg alltihop. Alla var så glada. Men min far hade rätt. De sprängde tåget. KGB. Min far visste om allt. Hur vet vi att din historia är sann? För att min far har berättat det för mig. Men varför skriver de som de gör nu då i tidningarna? De har ju massa bevis. Jag vet inte, men din far, din man är oskyldig. Jag åker dit. Antingen ljög de då eller så ljuger de nu. Vart åker du? Jag ska ta reda på vad som hände. Jag åker till Budapest. Här kan jag i alla fall inte stanna. Jag valde smärta där hemma för så länge sedan. Att någon gång skulle plikten svärta nagla mig till jorden.
för detta blinda hopp. Vem lurar dem att tro att någon här kan vända floden? Du mäktiga Danubius, låt allt ditt svarta vatten skölja bort allt som måste ske. Hur mår farbror? Har jag slagit dig? Varför inte farmor glad? Jag är jätteglad. Vattnet för mig stilla fram efter år av saknad. Floden vrider sakta hem där framme vid Matras rand. Hjärtat bultar i mitt bröst. Jag känner någonting vakna. Du öppnar nu din varma famn, ungen, mitt stolta land. Dåna din vackra strand, bakom dina skogar. Magyarer, systrar, bröder från Boda och från Pest. Från Kekers sluttningar i norr till Mecek långt i söder. Från Hortobaj, Karjost till Danubien i väst. Tiden är mogen, klockan är slagen nu. Vi där här, vi väntar som Matras sovande vulkan. Känn marken skaka, hör dånet växa fram. Vi vaknar nu, vi brinner, vi sjunger för en morgondag. Ungen, mitt vackra land, vi har odlat vårat vin. Vi har sått och vi har skördat, men en björk som växer i iskall vind
blir krum och böjd. Den slår aldrig ut. Idag har vinden vänt. Vi har klivit ut ur skuggan. Våran himmel har täckts av så många moln. Nu är solen här till slut. Vi har härskat som kungar av förstarnas män. Sen ungen såg sin gryning för tusen år sedan. När Istvan den helige döpte vårt land har vi trampats och skändats. Vi har stuckits i brand. Mongoler, osmaner och Habsburg slog rot. Vi försökte att samlas under Lajos korsot. Nazisternas kängor klev runt i vårt blod. Och sen kommunisterna, men vi har fått nog. Så lyssna Magyarok, hör hur folket sjunger. Det är tusen år av blommor som nu äntligen slår ut. Så hör upp nu ungens barn, krossa Krusjtjev och krossa Stalin. Ta ner statyn! Vi har en bra grej! Nu ska han ner! Ungern i vår grej! Ta ner statyn! Stalin slut för oss! Nej, aldrig mer! Så lyser det på oss! Objudna gäster! Dags att gå hem! Här är det gäst! För ungens skull ska han och skull för våran skull! Mihaj, du är vansinnig. Vad har ryssarna för val nu? Du hänger upp oss som små lamm framför en svulten bäst. Dona ut din vackra strand bakom dina skogar. Magyarer, systrar och bröder från Buda och från Pest. Lyssna på varann, hör tusen år av längtan. Det är tusen drömmar hos tusen barn som idag fått tusen namn. Idag är ungen vårt. Vi har klivit ut ur skuggan.